Ja, vi har varit på plats under natten, pratat med personer som gjort iakttagelser. Vi har nu även meddelat dödsbud till en avliden mannens anhöriga. Och har ni satt en brottsrubricering ännu? Ja, brottsrubriceringen är mord. Och arbetet under natten, hur har det sett ut? Ja, vi har jobbat med en hel del saker. Ibland så har vi hållit förhör med vittnen, som jag sa tidigare. Vi har haft hundar på plats för spårsäkring och sökning. Vi ser om det finns annat som kan hjälpa oss i utredningsarbetet, som övervakningskameror och så vidare. Och finns det någon som har blivit frihetsberövad i samband med händelsen? Ingen person är misstänkt i nuläget. Ingen person är gripen i nuläget, förlåt. Och om vi blickar lite framåt, vad kommer att ske nu under morgonen? Ja, alltså vi är på plats fortfarande, genomför teknisk undersökning på brottsplatsen. Pratar med ytterligare vittnen som har gjort iakttagelser. Och som sagt, söka efter gärningspersonerna.